Hej! I denna videon så vill jag prata lite om ett koncept som kallas för nästlade if-satser och nästlade loopar. Det är en väldigt vanlig del av programmering som jag inte riktigt har gått igenom ännu som jag vill visa er. Så i programmering, eller i if-satser, så kan man lägga andra if-satser. Och inuti de if-satserna så kan man lägga ytterligare if-satser. Och detta är ett väldigt vanligt koncept om man till exempel vill ställa flera frågor efter varandra eller ha flera olika krav som behöver vara uppfyllda för att någon rad ska utföras. Då är det väldigt vanligt att lägga if-satser inuti if-satser. Och likaså med loopar. Ibland så vill man ha en loop som gör någonting och en loop som beroende på den yttre loopen gör ännu mera och då kan man ha loopar inuti loopar. Och jag tänkte visa dessa konceptet idag och det kallas för nästlade if-satser och nästlade loopar. Så låt mig skapa ett nytt projekt som illustrerar detta. Nested if statement and loops. Som vanligt så orkar jag inte skriva mainklassen. Så det finns en genväg för att skriva mainklassen men jag kommer inte riktigt på den just nu. Så en nästlad if-sats är ganska simpel. Om ni tar och tittar lite på måsvingarna som jag kanske inte riktigt har gått igenom tillräckligt mycket. Men måsvingarna, det handlar om är kodblock. Detta blocket är inuti detta blocket som är inuti detta blocket. Så om vi tittar på klassen här uppe så kan vi se att klassen är den översta. Det är liksom pappan eller mamman. Och därefter så kommer main-funktionen som är då kan man säga barnet som ligger inuti mamman. Eller då en mapp inuti en mapp. Om ni tycker att detta konceptet är jobbigt eller svårt med saker inuti saker så rekommenderar jag att ta och titta på filmen Inception eller titta på filmen Matrix. De använder sig lite av det konceptet. Och, ja, det tar ett tag att bli van vid det. Men. Så om jag skapar en if-sats här så gör jag ju det på detta sättet. Och sen behöver jag ju någon form av condition. Och i det här fallet så är min condition ett namn, till exempel Josef. Och jag säger om Josef är lika med Josef. Då kommer ju det här conditionet att vara sant, vilket innebär att koden innanför if-satsen kommer att utföras. Men det jag kan göra det är att jag kan lägga en if-sats inuti den här yttre if-satsen. Och här. För denna if-satsen kan jag ha ett helt annat condition, som till exempel att 20 ska vara lika med 20. Och inuti denna if-satsen kan jag ha ytterligare en if-sats. Och det här statementet kanske ska vara att 10 ska vara större än 100. Och man kan bygga vidare på den här, jag brukar kalla det för en stege. Ni kan se att det är som, eller en stege eller som en trappa. Och man går bara längre och längre in och när man trycker på ett kodblock så visar oss IntelliJ vilket kodblock som hör till det kodblocket. Och vi ser att vi arbetar oss inåt. Och inuti den här if-satsen då, här skulle vi kunna skriva ut någonting. Tredje if-satsen. Och nu kopierar jag detta och så skriver jag ut andra if-satsen och sen skriver jag ut första if-satsen. Om jag nu då kör den här koden så kan jag se att första if-satsen utförs, andra if-satsen utförs, men där slutar det sen. För att den tredje if-satsen är ju falsk och den kommer alltså inte att utföras. Detta konceptet med nästlade if-satser, alltså att man har if-satser inuti if-satser, det fungerar också med loopar. Så om jag vill att de här if-satserna ska utföras flera gånger, då kan jag till exempel använda mig av en for loop.
Okay. Och nu lägger den första måsvingen här. Går ner till denna måsvingen som är den här för if-satsen. Och sen så skriver jag en måsvinge här. Och då såg vi också att IntelliJ flyttade faktiskt in if-satsen, eller de här if-satserna innanför for-loopen. Och det här innebär att denna for-loopen kommer utföra dessa if-satserna 10 gånger. Så 10 gånger kommer första if-satsen att skrivas ut och andra if-satsen att skrivas ut. Och 10 gånger kommer den tredje if-satsen inte att skrivas ut. Så om vi kör den här koden så kan vi se att första och andra upprepas väldigt många gånger. Men det man kan göra, det är att vi kanske vill att den tredje if-satsen ska hända någon gång under loopens flöde. Då kan vi göra som så att vi säger att om i är större än 5. Det här innebär nu att vi använder variablen som den yttersta loopen har. Och när den yttersta loopen når 5, då kommer den tredje if-satsen att utföras. Och då kan man ju tänka på hur många gånger kommer det hända då att den tredje if-satsen kör sin kod? 5 gånger. För att efter 5 så fortsätter loopen att köra 5 gånger till. Och då kommer i att vara större än 5 varje gång. Och därför kommer den här att skrivas ut 5 gånger. Och vi kan kolla på detta. Och då kan vi se här att första if-satsen händer. Andra händer, men tredje händer inte. Men här någonstans i mitten så börjar den tredje if-satsen faktiskt att hända. Tills då det är slut. En sak som jag brukar vilja visa, nu ska jag ta bort den här koden. Det är att man kan ha en loop inuti en loop också. Så jag kan ta den här loopen som är for-loopen och lägga den innanför den yttre for-loopen. Och då funkar det så här. Men här får jag ett problem. Och här vet jag faktiskt att, här märker jag en sak att jag har inte gått igenom regler i programmering 1. Så jag tror faktiskt att jag ska göra en video om det. Men inom programmering så kan man bara ha namnet på en variabel en gång. Och sen är det namnet upptaget. Så man kan inte använda samma namn en gång till och skapa en likadan. Och det kan vi se här att det är det problemet vi får här. När jag har den inre for-loopen så får jag ett problem där med den här variabeln som heter i. Där det står att variabel i är redan definierad innanför det här scopet. Och det här kallas också för ett scope när man är innanför någonting. Så det jag behöver göra är att jag behöver ändra namnet på den här variabeln. Nu så döper jag den yttre variabeln till i och den inre variabeln till x. Om jag nu skriver ut någonting. Till exempel hej på dig. Då kan man nu fundera på vad händer här nu då? Hur många gånger kommer hej på dig skrivas ut? Och då kanske man tänker, ja men 10 gånger. Jep. Fast nu är det så här att detta är en loop inuti en loop. Så denna loopen utför sin kod 10 gånger. Och denna loopen utför sin kod 10 gånger. Det blir alltså att 10 gånger 10 som är då 100. För varje gång denna utför sin kod så kommer denna utföra sin kod 10 gånger. Och om vi säger då att vi plussar på x här. Jag vet inte, multiplicerat med i. Vi testar det. Då kan vi se här att vi får 81. 63. Okej, det var lite korkat faktiskt. Vi skippar den biten. Men vi kan se här, om vi hade räknat alla de här. Då kan vi se att det hade hänt 100 gånger. Vi skulle kunna göra så här att vi säger int nummer är lika med 0. Och sen här så plussar vi plå. Vi säger att nummer plus plus. Och sen skriver vi också ut nummer plus plus. Förlåt här nu. Så. Om vi testar detta, då kan vi se att det här händer 100 gånger. Så jag lägger till en räknare här. Men det här är konceptet av nästlade loopar och nästlade if-satser. Och alltså, man kan ta det här hur långt som helst. Man kan ta en while-loop som jag gick igenom innan här inne.
och den här kan vara true, då har vi alltså skapat en oändlig loop, så vi kommer fastna här inne för alltid. Vi kommer aldrig gå tillbaka ur de här if-satserna. Här inne kan vi ha en if-sats sedan. Men det här konceptet av att saker finns inuti saker, det är jätteviktigt inom programmering, och det är någonting som ni behöver försöka lära er. För det stannar inte bara här med nästlade if-satser och nästlade loopar, utan loopar och if-satser ligger ju inuti andra saker. De här looparna och if-satserna, de ligger ju inuti main-funktionen. Och man kan ha flera main-funktioner som kallar på andra, eller inte flera main-funktioner, man kan ha flera funktioner som kallar på funktioner, som kallar på funktioner, som ligger inuti klasser, som har funktioner, som håller if-satser. Alltså det är lite som Alice i Underlandet, att när man går ner i ett kaninhål så öppnas upp en hel ny värld med flera möjligheter och så vidare och så vidare och så vidare. Och det kommer jag ihåg när jag började lära mig programmering, att jag tyckte det var väldigt så här rörigt och svårt att hänga med. Det finns vissa verktyg för att göra det livet lättare, och ett av dem är att använda bra namn och ha bra struktur, som jag gick igenom i en av de tidigare lektionerna. Men jag ville visa det här konceptet av nästlade if-satser och loopar. Tack så mycket. Hej då.